här inslaget presenteras i samarbete med Facebox, en svensk laddbox med automatisk lastbalansering och minimalistisk design. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här och detta är Lexus RZ. Lexus är ju ett märke som jag har fått så många människor som har sagt: Peter Esse, varför pratar du inte så mycket om Lexus? Varför testar du inte Lexus? Och nu är det dags. Vi har en RZ bakom oss. Det är ju alltså Lexus mellansuv skulle jag kalla den. Och då så handlar det om en bil som också har steer-by-wire. Det skulle bli spännande att prata om det och prova, eller hur? Jag har i princip fått den här bilen här och nu, så vi ska tillsammans utforska Lexus i denna videon. Det kommer ju mer framöver då förhoppningsvis om Lexus. Detta är topprestanda-versionen för RZ. Börjar på 600 000. Men där är vi inte idag med den här framhjulsdrivna 165 kW historien, utan vi har då Lexus RZ 550 F Sport. F Sport får man klottra dit själv. Och då är det en helt annan historia. Det är fyrhjulsdrift, det är 300 kW motoreffekt eller dryga 400 hästkrafter för den som räknar små söta djur eller stora djur. Då kommer vi upp i dryga 840 000. Men innan vi drar ut och kör vår Lexus så ska vi prata lite om formen. För vi har 4,8 meter mellansuv. Det är ganska stor mellansuv kan vi säga. För just fronten har ju varit lite föremål för diskussion på Lexus elbilar. Vi har ju tidigare en rejäl grill på fossilvarianterna. Men nu så handlar det istället om, jag skulle inte säga en svart plastbit utan mer en hel enhet där det börjar där nere och sen upp hela huven. Det är varken motorhuv, för vi har ingen motor precis under huven, utan då sitter vi på drivaxeln då fram och bak för den delen. Men vi har inte heller någon frunk här under, så att det är ingen frunkhuv, utan det är bara en styck metallbit som vi i princip bara öppnar när vi vill lägga på spolarvätska. När det kommer till baken då, eller faktiskt sidan bak, så andra skulle kalla det här en kupé-SUV eller crossover eller sportback eller liknande. Men ja, vi kallar väl den Lexus RZ helt enkelt. Men det är en sak. Notera att varseljusen är igång fram. Men här bak är det lika mörkt som en blekingsk avflyttningsort. Jag har aldrig förstått varför Toyota och Lexus då inte tänder upp sin snygga ljussignatur alltid. För det är ju så här vi vill ha det. För om vi då har tagit fram den här snygga paketeringen, den här snygga baken, då är det klart att vi vill lysa upp den också. Och jag förstår inte varför Toyota och Lexus kör med släckta bak, om man har det på automatik då, ner till, det är ganska mörkt innan det tänds upp. Toyota, Lexus och Tesla är de som tänder upp senast. Nu har kommit lite nya regler som gör att det måste tända upp betydligt tidigare. Det räcker egentligen att solen går i moln, så då är det väl lika bra att ha det upptänt. Men det gäller ju inte de existerande bilarna som redan är typgodkända. Nej, mer bakljus åt folket. När det kommer till batteri och laddning så blir det här lite extra intressant. För Lexus, det ska ju vara Toyotas premiummärke. Ja, ibland lite lyxmärke till och med. Men när det kommer till den typen av teknik, ja då måste man ju förhålla sig till vad som finns inom Toyota-koncernen. Och om vi börjar med batteriet som ligger här i botten med sina 72 kilowattimmar netto, det vill säga det vi kan använda, det är 77 brutto. Ja, det var faktiskt inte ens så att det var möjligt att förvärma det innan. Då har det blivit betydligt bättre om vi laddar på vintern naturligtvis. Från oacceptabla 55 minuter ner till ungefär 30 minuter, 10-80%. Och just 30 minuter är det som gäller
då i alla väder förhoppningsvis 10-80%. Det är ju det gör ju inte det här till en sån här effektiv långfärdsbil för tjänstebilsföraren. Familjen däremot som ändå behöver rasta ungarna, hundarna och allt vad det kan vara. Gå på toa, köpa kaffe och fixa och dona. Ja, men då är de där 30 minuterna 10-80% kan vara rätt trevliga. Och laddar vi ännu mer då så kommer vi upp i en härlig matpaus. Men just för den som vill köra långt, ladda snabbt. Nej, där har vi nog en framtida Lexus som kommer lösa det. Däremot så har de då 22 kW AC-laddning. Så det är dubbelt så mycket mot vad vi egentligen har hemma antagligen för att ladda bilen. Men om behovet skulle uppstå för snabb AC-laddning så där levereras det ju i alla fall lite. Lastning och dragvikt. För vad som är snyggt estetiskt kanske inte alltid är så snyggt praktiskt. Men vi har 522 liter och ett riktigt rejält insynsskydd. Tjena, trevligt! Det här var ju ett riktigt smart och smidigt insynsskydd. Jag säger allt är förlåtet för den långsamma laddningen. Det här var ju supersmidigt. Bara att sätta ihop på det här sättet och sen kan vi bara lägga in det här nere. Det här det här var ju riktigt bra och stort är det också. Jag tror till och med jag kan göra en Roger Åberg i denna bilen. Ja, det gick ju bra. Den är så bred också. Det är det som är grejen här. Och titta här har vi vehicle to load-uttag. Det betyder att vi kan koppla in, Mockamastern har jag provat med en gång. Dock inte våffeljärnet. Det är bara 1,5 kW. Men varför inte en dammsugare eller någonting annat? Kylboxen funkar ju bättre på 220 volt istället för 12 volt och så vidare. Om vi fäller sätena. 1450 liter. Det är inte helt plant tyvärr, men det är det sällan. Det finns inte heller någonting, om vi skulle lägga någon madrass här eller någonting i detta stora utrymmet, så har vi tyvärr inget campingläge. Så vi har visserligen möjlighet att koppla in kylboxen, men sover den här bilen, vi får använda tält istället. När det kommer till dragvikten, då har den ökat från 750 kilo till 1500 kilo här nu på nya årsmodellen. Så att nu är ju det i alla fall med bravur godkänt. Någon taklast är det dock inte tal om. I övrigt så om vi inkluderar en förare som visserligen har några kilo, typ 100 kilo mindre än mig. Ja, då är det 580 kilo som vi får lasta in i bilen. Nu ska vi prata om baksätet, men innan dess så en förväntansdiskrepans. Här skulle man ju kunna tro att handtaget är någonting som går ut på det här sättet. Men nej, på insidan finns det en liten knapp vi trycker in. Så nästan påminner mest om Volvos nya vinge som vi öppnar med där, ni som kan den på EX60. Jag tror att jag gillar det faktiskt. Jag gillar det skarpt till och med. En sak man ska veta om oss bilrecensenter är att vi har ett behov av och någonstans validera varumärket. Så här, Lexus Premium. Vad är då Premium? Vad är inte Premium? Och vi fortsätter i den normen då. För det här är Premium. Det här tyget. Och då är det här klassiska Premiumkänslan. Inte att vissa varumärken försöker, vi klär in det lite och så är bilarna fortfarande billiga, men varumärket korrelerar inte riktigt med material, men det gör det på detta sättet. För, vad mysigt. Det här gör ju nästan hela bilen. Ja, just det, vi ska fortsätta. Jag satt här och var lite relaxed. Roligt namn för övrigt, för Lexus Relax, det är ju deras 10 års garanti om vi sköter servicen varje år på dessa bilar. Men visst tusan är det skönt att bara sitta här en stund tillbakalutad. Vi kan ju också då ta upp vårt säte lite om vi så vill på det här sättet. Så. Och sitter lite mer uppåt rättlutad. Vi har bra med benutrymme. Inga som helst problem att sitta bakom mina 1,86. Och höjd upp så har jag
om jag sträcker mig så har jag, ja det är faktiskt en näve upp. Sen till det så blir det ju ännu högre upp om vi har panoramataket. Det är mörkt, det är lite blåaktigt och det är så mörkt så att, vad säger du Martin? Ljuset här, det var ganska dåligt att filma ju va? Ja, det är jättedåligt alltså. Ja. Men om du ber chauffören lite snällt så kanske den dimmar av. Dimmoramataket, ny vokabulär som jag inte hade hört innan. Men jag tänker att det var lite mysigare när det var så mörkt va. Och vi har kurvhandtag både bak och fram här. Vi har stolsvärme men vi har inte tresonsklimat. Vi har USB-C och där nere då har vi ytterligare ett apparatkabel-uttag. Vi pratade ju som sagt om premium va. Och det absolut viktigaste i en bil, det kanske är förarmiljön. Och här har vi lite som vi behöver prata om. För även om mycket av förarmiljön då är unikt Lexus. Härlig mittkonsol. Ja, ratten ska vi prata om strax. Vi har lite mer förarskärm och lite mer som händer här uppe jämfört då med Toyota. Men den här skärmen är ju helt och hållet då samma sak som vi har sett i varenda Toyota-bil och även ni känner igen det från Subaru också. Till och med de här reglagen som visserligen är trevliga, att de är liksom inne i skärmen. Och det kanske inte nödvändigtvis är problemet med att dels så är ju det här ett system som inte handlar om att vi ska styra några inställningar i bilen och tala om. Utan vi har ju mycket rattreglage, vi har mycket fysiska reglage överallt. Även om vi då får upp lite sådana här genvägar för att lösa saker och ting. Men det är det som jag har lite bekymmer med, det är att det är lite långsamt. Och exempelvis är det ju i navigatorn. Så vi trycker där och sen ska vi skriva in Malmö. Oj, jag är lite för snabb. Vi trycker Malmö. Okej, där. Och där. Malmö. Kom igen. Så, det är väl det som är lite sådär. Ja, här får de gärna jobba upp det lite. Minnet för de elektriska stolarna hittar vi på vänstersidan. Liksom öppna bagageutrymmet. Sen har vi såna små söta blinkers-spak på vänstersidan. På rattjoken så har vi då volym upp och ner på vänstersidan. Vi har styrassistanssymbolerna för att dra igång dem då. Hålla sig mitt i linjen på högersidan. Och sen så har vi då på olika delar av förarskärmen så kan vi kolla vad då vi kan byta vad sen de här knapparna gör. Och logiken är som sådan att om jag tar på högersidan då är det touch och då visar den vad som händer om jag då trycker på någon av knapparna. Och då kommer den informationen upp på vänstersidan. I gengäld då sker samma sak om jag håller på med vänstersidan. Då är det istället media mer att styra ny låt, ringa eller röstkommando. Även om det då också syns i head-up display. Men det är ju lite så här, vi kan gå in och ändra vad det är, till och med vad vi ska visa genom att trycka på view-knapparna. Det är mer inställningar här i den här lilla skärmen eller head-up displayen än vad det är i den stora skärmen. Det fungerar, det är nog lite tillvänjning. Men det känns lite som att nu har japanerna övertänkt det här lite. Bara fysiska rattknappar alla Toyota hade nog varit mer trafiksäkert tror jag. Steer-by-wire handlar alltså inte om att det är linor som är kopplade från ratten till hjulen. Men det är heller ingen hjulstång utan det är ju elektronik. Och det betyder ju att det går att ställa in den hur som helst. Och den anpassas ju då trögheten beroende på hur snabbt vi kör. Det betyder också att vi kan köra inte fullt rattutslag, det är det vi inte behöver göra. Vi kan köra full hjulutslag utan att behöva då jobba allt för mycket med vår ratt. Detta är ju då sportvarianten kan man kalla då av Lexus RZ. Och det ligger ju i farans riktning att den är lite hårdare än instegsvarianterna. Men jag tycker väl att den för sig bra här på den här skogsvägen. För det som jag kan uppskatta med
som Toyota och Lexus, uppenbarligen också Lexus då. Det är hur dess fasta men inte på något sätt stötiga chassi. Vi har inget adaptivt eller någonting så, utan den bara är satt härlig. Och vi har därmed aldrig några nigningar eller något gung åt sidan så, utan den ligger bra och härligt platt på vägen. Det är ju inte en bil som är liksom gjord för att vi ska ha finkörning här inne. Utan om vi då skulle vilja köra ut snabbt på motorväg exempelvis, då är det 0-100 på 4,4 sekunder. Så att det är ju snabbt. Det finns också en annan fyrhjulsdriven variant som har det också under 5 sekunder. Men annars så går tiden upp om vi kollar på dem där effekten på motorn går ner. Om vi kör enligt VLTP, då har vi 46 mil. Det skulle innebära ungefär 25 till 35-36 mil full kareta på motorväg. Vill vi istället komma upp i över 50 mil VLTP, ja då får vi återigen då gå ner i pris istället. Vi har ju lika stort batteri på dem instegsvarianterna, men vi har då mindre motoreffekt och bara bakhjulsdriven. Men det vi kan konstatera med denna bilen, det är att vill vi ha en härlig Lexus med ett härligt baksäte, den här ganska konservativa interiören, då kan vi antingen satsa på instegsvariant för runt 600 000 som faktiskt är jättemycket bil. Eller så kan vi satsa på den här 550e fyrhjulsdrivna som har så mycket kraft och som tar oss så snabbt fram och kanske ibland sidoförflyttning. Och steer by wire. Då är det alltså uppe i 843 000 och där i den prisklassen så finns det väldigt mycket annat att hämta. Och konkurrensen är riktigt hård i den prisklassen. Så där kan det vara svårt att hämta hem det. Men som instegsvariant så är det här en trevlig bil. Sen är det ju så att alla biltillverkare som går efter elektrifieringen, alla har ju inte satsat på det. Det är synd om de biltillverkarna. Men Toyota och Lexus, de har gjort det. Men de är ju i mångt och mycket en generation efter, ibland 2, jämfört med många andra. Alltså det kommer att komma. Det är en resa som Lexus behöver göra. Men bilen i sig är ju trevlig på så många sätt och vis. Nu råkar den då vara elektrifierad. Och vill vi inte lägga massa pengar på det fossila, ja men då är ju det här rätt bil. Om vi vill då ha en ganska premiumkänsla ändå i mångt och mycket. Där var vi klara. Hoppas du tyckte det var intressant. Ge en tumme upp så fall, så hörs och syns vi i nästa video. Hej! Det här inslaget presenteras i samarbete med Laddbox-killarna. Helhetslösningar för laddning av elbilen och energilagring till villan, i bostadsrättsföreningen och på företaget. Alltid med transparenta priser, egna certifierade elektriker och kort installationstid. Du hittar din laddbox på laddboxkillarna.se.